Hej! Hej! Och välkomna publiken och ni som sitter i YouTube-sofforna. Jag heter Mia Lindgren och jobbar på Artifex som är ett företagsstöd inom konst, hantverk och design. Och när man är så kulturföretagare eller hantverkare eller konstnär, då är det många delar som ska klaffa för att allt ska bli bra. För att man ska må bra och för att det ska gå bra i ens företag. Så att därför så är jag väldigt glad att du, Monique Wernhamn, är här med oss idag. För du har ju liksom djupt dykt i hur det är att vara en hållbar konstnär. Ja, eller inte. Jag vet inte. Du har funderat på frågan. Jag har funderat på frågan, ja. Mycket. Ja, välkommen. Tack så mycket. Du har ju ett alter ego som heter The Sustainable Woman. Kan du berätta vem hon är? Ja, det kan jag göra. Det är ju ett projekt kan man säga som jag startade 2014. Efter att jag själv hade gått en utbildning och jag hade tagit slut på alla mina CSN-lån och gjorde det samtidigt som jag jobbade och gjorde projekt med olika samarbetsparter och var allt annat än hållbar. och sökte pengar och försökte rodda liksom livet på något sätt. Och då kände jag så här, men vad ska jag göra nu? Det här funkar liksom inte. Väggen är väldigt nära och jag jagar liksom prestation. Alltså jag bygger mitt värde på prestationer eller att liksom, och som konstnär så är det ju också att man kan ju alltid göra lite bättre. Det finns ju liksom inget stopp som säger att nu har du lyckats, nu är det färdigt. Utan det går ju alltid att göra lite till eller det går alltid att söka några fler stipendier eller göra. Så att det finns ju liksom ingen gräns. Och då funderade jag över just så här, då kom det här alter egot eller The Sustainable Woman som någon slags idé och någon slags överlevnadsstrategi eller en metod att försöka utforska hur kan jag vara hållbar eller hur kan man vara hållbar som konstnär, som kvinna, som människa i det här samhället. Så började det. Ja, men går du in och ur och vara hållbar eller hur skiljer sig hon från... Ja, det är inte så tydliga gränser skulle jag säga. Jag kan titta på The Sustainable Woman som tredje person på något sätt. Så att jag leker lite med det epitetet i att ja, men jag är den hållbara kvinnan eller The Sustainable Woman samtidigt som jag absolut inte. Alltså det blir mer sådär att när jag pratar om det eller när jag pratar med folk om det. Jaha, finns det? Hur är man då? Ja, jag vet inte. Det är en obehaglig fråga. Ja, men sådär. Så att bara liksom titeln väcker ju tankar och skapar frågor kring. Men det är inte så att jag blir på ett annat sätt. Utan det är jag, Monique. Och sen använder jag det som ett... Ja, som en strategi helt enkelt. För att leka med, okej, hur skulle The Sustainable Woman göra nu? Att jag kanske i liksom, kan titta på mig själv utifrån på något sätt. Mm. Och börja fundera över, ja, men är det här rimligt eller inte? Så att det är inte så att jag blir en annan person. Utan det är snarare så att här är någon. Och så plötsligt iklädde jag mig det för att börja titta på mina egna. Vad jag gör eller för att leka med vad hållbarhet kan vara eller inte vara. Eller att möta andra och på det sättet. Så det är mer en slags paraply, ett projektparaply. Men det är också... Det är kanske inte så tydligt som ett alter ego i att jag är en karaktär, nu är jag det här eller nu är jag det där. Utan det är också någonting med att jag är det hela tiden eller inte. Mm, mm. Men du försöker ju också att samtala med andra om de här frågorna. Mm. För det är ju därför som du är här på Stenby idag. Absolut. Mm. Så du åker ju runt med en turné som heter The Sustainable Women's Feedback Klinik. Precis. Kan du inte berätta vad det handlar om? Jo, men det handlar ju om, det utvecklades faktiskt här på Stenby för 4 år sedan när jag var här på ett residens i 2 månader. Och då gjorde jag på slutet av det, jag gjorde massa olika grejer med studenter och med personer. Och då erbjöd jag, utvecklade jag det här konceptet som då är att
Jag erbjuder konsultationer, en timmes samtal eller coachning om någonting som man vill prata om. Det kan vara ett projekt, det kan vara någonting i livet, det kan vara någonting i samhället. Så att personen väljer själv vad den vill prata om. Och istället för att betala för att gå på en coachning så betalar man med en gentjänst som kan göra mig mer hållbar. Så att det liksom blir en cirkulär ekonomi i det. Och det växte ju fram ur just det här med liksom konstnärens liksom villkor, vad man får betalt för och inte får betalt för, och att man jobbar på massa olika ställen och försöker få ihop liksom hyran på olika sätt, och ja, man pusslar och trixar och bränner ut sig samtidigt som man har en jäkla massa erfarenhet och kompetens som inte alltid tas om hand, eller man förstår inte riktigt vilken kunskap som vi har. Mm. Och att det också är kanske abstrakt kunskap som man inte alltid ser. Och då funderade jag över, men vad är det jag gör? För det är ju inte att måla eller att skulptera som man då gemene man tror att det är det som en konstnär kan. Utan jag jobbar med olika typer av sociala projekt, med relationer, med liksom, och vad är det i det här som jag... Ja, men jag är rätt bra på att ge feedback både till mina vänner och till andra kollegor och till liksom handledarstudenter, att liksom lyfta det och inspirera och hitta sätt att ta det vidare. Så där. Det här är ju något som jag kan, samtidigt som den personen som jag möter har ju också en kunskap som inte alltid syns. Så att man, om man börjar titta på det inte bara utifrån liksom konstkontexten utan från en samhällskontext där vi har en arbetslöshet som ökar, en psykisk ohälsa som ökar, alltså att sjukskrivningstal och arbetslöshet är stora, liksom ökar eller har ökat under de senaste åren, och mycket beror på liksom stress och psykisk ohälsa av olika slag. Sen finns ju psykisk sjukdom, men liksom det som också handlar om utmattning och liksom att vi jobbar ihjäl oss på sätt och vis. Så att några jobbar ihjäl sig och andra klarar inte att jobba och blir då, står utanför samhället. Så att då de där människorna som står ut, sen finns det någon som står utanför som inte ens kommer in. Och här i Sverige så bygger vi mycket vår identitet på vår yrkesroll. Så är man då sjukskriven eller är man arbetslös så är man ingen. Och då vill jag på något sätt också lyfta det här mänskliga värdet att, och den kompetensen som alla människor har. Att ja, vi kanske inte kan betala med pengar, eller jag är konstnär och du är busschaufför eller du är vad man nu är, eller läkare eller vad som helst. Men här och nu så är, det, så är vi liksom jämlikar, och det finns ingen, jag kan erbjuda det här och du erbjuder det du kan erbjuda utifrån vem du är och vad du kan. Mm. Det är något väldigt, det låter som ett väldigt sympatiskt system. Ja, det tycker jag. Ja. Men du, jag tänkte så här, eller inför det här samtalet så försökte jag räkna hur många olika terapeuter och psykologer och sånt som jag har gått hos de senaste åren. Och kom fram till 2 psykologer, en samtalsterapeut, en näringsterapeut. En, det heter väl inte hypnotisör, vad heter det när det är någon som hypnosperson. Så att jag håller på och springer hos olika folk och letar svar på saker som händer i mitt inre. Och jag, så här, mina bekanta håller också på så här. Alltså, vi springer till de här terapeuterna för att leta efter någonting. Men vad... Jag tänker att det här är något samtidsfenomen som du utforskar också. Men ja, vad tror du det är, vad är det vi letar efter? Det är ju en bra fråga. Alltså, men jag tänker väl också att vi kanske idag i stor grad, alltså om jag ska fortsätta på det här med stress, så tänker jag ju att vi springer på. Vi stannar inte upp, och vi har också ganska höga förväntningar om vad vi ska fylla våra liv med. Och i det kanske man behöver hjälp med att liksom rodda i saker. Sen tror jag ju också att det här med att idag att gå till en terapeut eller en psykolog, det är mer socialt accepterat än vad det var för 50 år sedan eller ens 20 år sedan. Ja.
Så att jag kan tänka mig att det är liksom kanske både och, men sen tycker jag att det är också någonting med kanske den här nyliberalismen som ändå är rådande, där vi är vår egen lyckas smed och där vi liksom på ett individuellt plan så ska vi lösa våra problem själva, och då får vi ta hjälp av den där coachen eller terapeuten eller vem det nu är, och de kommer att lösa allt. Det är quickfixen som liksom nu, du gör du 5-10 gånger så kommer du vara en ny människa och du kommer vara så lycklig och du kommer kunna göra liksom, tjäna så mycket pengar och du får ja, Ja, det allt är väl du det vill ha man liksom. längtar efter. Ja, det skulle vara underbart om det funkar. Ja. Får man det om man kommer till dig? I bästa fall. Säg ja. Ja. Nej, jag tror tyvärr så kan jag nog inte lova guld och gröna skogar alltså. Men jag tror att man kan få något som man tar med sig. Och man kan få kanske några nya insikter eller perspektiv på det kommer med. För jag tänker också att det som vi längtar efter är väl också den här liksom högre makten. Eftersom vi inte riktigt har Gud i vårt samhälle längre, så längtar vi efter någonting som kan ge oss svar. Absolut. Ja, men det tror jag ju att så här, det är ju någonting härligt med att det är någon yttre grej som talar om för oss vad vi ska göra, så vi slipper liksom, för det är ju en jäkla massa beslut vi ska ta hela tiden. Alltså, allt i den här frihetsandan eller liberalismens anda av att från att liksom välja elbolag och försäkringsbolag och allt vad vi ska välja, att vi har friheten att välja, men är det en frihet eller inte liksom? Och då är det ju jätteskönt när någon annan talar om för oss vad vi ska göra för att bli bättre människor på olika sätt. Och kanske också om man är så här egenföretagare, kulturarbetare, Ja, verkligen. konstnär, så har man inte heller någon, man Nej, har man inte är ju väldigt chefen. ensam i det. Och i det kan jag ju tycka då, alltså för egen del så har jag liksom både liksom under alla mina utbildningar och i mitt yrkesliv liksom, eller som konstnär frilans och i olika projekt och samarbeten och allt som jag har jobbat i, så tycker jag att det där med feedback är jätteviktigt. Alltså för mig är det liksom möjligheten att utvecklas, möjligheten att kunna dra någonting lite längre. Så att så här, det kan ju vara skitjobbigt att få liksom kritik, men om den är konstruktiv så är den ju liksom en väg framåt. Och det är väl något som jag tycker att alla borde ta chansen till, precis som jag tycker att alla borde gå som psykolog, hur frisk eller hur sjuk man än är, därför att det är liksom en utveckling av ens person och att få synliggöra massa olika saker som man bär på eller mönster som man har och som kan göra en till en bättre människa, om man nu ska jag liksom sådär, men att man liksom blir medveten om varför man agerar och reagerar på olika sätt. Men absolut, i konsten så är man ju, eller i design och konsthantverk, alltså i liksom det frilansträsket liksom, så är man ju väldigt ensam. Ofta. Men tror du vi är på väg mot något sånt håll? Att fler och fler går hos psykolog? Jag tänker vi har jobbat mycket med våra kroppar så här, alla ska gå på gym. Det kanske är liksom det inre Alltså jag är vet inte nästa om det steg, går. eller? Jag tänker att det är ju fortfarande liksom dyrt att gå till en psykolog. Alltså alla har inte råd att gå till. Sen kan du gå till sjukvården och kanske få 5 tillfällen hos någon liksom kognitiv beteendeterapeut som kan hjälpa dig om du går igenom en skilsmässa eller ett dödsfall eller vad det nu är man. Liksom någon så här livskris, då kanske du kan få några så här, men om du verkligen vill liksom fördjupa dig i ditt psyke, då ska du kanske vara väldigt psykiskt sjuk för att få den hjälpen utan att det kostar dig 1 000 spänn i timmen varje vecka. Och det är ju ganska få, och framförallt kulturarbetare har ju inte de pengarna generellt sett. Men det här med byteshandel då, som liksom ekonomisk strategi, du har pratat lite om det. Men nu har du testat det här under så här, flera omgångar. Hur tycker du att det har fungerat? Eller utifrån ditt perspektiv? Jo, men alltså det fungerar ju, det har ju 2 olika sidor av det. Det fungerar ju inte i bemärkelsen att det betalar ju inte min hyra, att jag får en lunch
av en konsultation eller liksom om jag får någon annan typ av en skogsutflykt eller sådär. Det gör det ju inte. Mm. Liksom rent krasst så har vi ett samhälle där vi behöver pengar. Och jag kan inte överleva på byteshandel. Mm. Så som vårt liksom, system ser ut idag. Men som, för mig som person så tycker jag att det är fantastiskt att få de här mötena och utbytena, för det berikar mitt liv. Och det sätter mig i situationer som jag inte skulle hamna i annars. Eller jag kan inte tänka mig ens vad det, vart jag ska hamna. Liksom. Kan du inte berätta lite vad folk har gett dig? Ja, men nu härom, jag var ju i Skövde här nu för några veckor sedan. Och då kommer det en kvinna som har liksom tänkt ut en gentjänst in. Man kan ju då komma till mig och så kan man välja mellan ett antal gentjänster som jag har om man tycker det är svårt, eller komma med ett eget förslag. Och det kanske man inte vet innan man kommer, men hon hade liksom en liten väska med sig. Jag vet inte hur vi ska lägga upp det här nu och sådär, men så började hon att hon hade en liten plåtburk med hemmagjorda skorpor. Och sen så har jag också med mig så här, jag tänkte att du ska få bäckenbottenövningar. Oh, ja, så här, har du fått barn? Så här, nej, det har jag inte, men ja, nej, men det är bra för alla kvinnor och män den delen. Ja, så när vi har pratat i ungefär en halvtimme, hon bara, ja, men jag tycker vi ska börja här nu lite, så då lägger hon fram, alltså så här, jag vet inte vad hon har jobbat inom sjukvården på något sätt, jag skulle tro att hon kanske har varit barnmorska eller liksom, ja, någon slags gynekolog kanske eller någonting, men jag vet inte. Mm. Då har hon liksom med sig en så här 3D-modell av liksom livmodern och allt invändigt, så här, som hon lägger på skrivbordet, så här, vet du vad detta är nu? Ja, vissa delar, men inte allt. Och sen sitter vi där runt skrivbordet och gör knipövningar. Mm. Ja, vad fint. Ja, det är jättefint. Men det var också så jag satt där och så tänkte jag så här, alltså det här är, alltså det går liksom inte att föreställa sig timmen innan att det är det här jag ska göra vid slutet eller när vi träffas igen. Ja. Sådär. Mm. Så att det kan ju vara liksom, någon annan kommer med en flaska vin, eller jag var iväg och spelade tennis på en tennisbana, jag har aldrig spelat tennis, så då var vi liksom och spelade, fick en tennislektion. Oj, jag blir lite såhär sugen på, ja, på att vara på din sida också. Ja, men det... Tänk att du får uppleva mycket. Mm. Sen finns det ju sidor av det som kanske, man kanske så här, oj då, har jag tagit mig vatten över huvudet här nu. Mm. Någon som vill ge massage och som rör sig på kvällen och så här, vill du ha en helkropps- eller halvkroppsmassage? Och hur vill du? Jag bara, vi kan ta det när vi ses. Vi ser hur vi... Har du sagt nej till någon byteshandel någon gång? För det kan man ju också... Ja, men precis... Ja, det var, jag sa nej. Det var en person som kom och som ville byta, alltså han ville prata om, han hade någon slags psykisk ohälsa och ville, han kunde ge rådgivning om hur man skulle trappa ner på mediciner. Och så kände jag att jag har liksom ingen medicin jag behöver trappa ner på, eller jag behöver inte den typen av rådgivning, så att jag sa att vi kan ju prata om någonting annat, eller om du vill ge någon annan typ av gentjänst för just nedtrappning av mediciner behöver jag nog ingen hjälp med. Sådär. Så att, men ja, det är ju liksom, det är ju en avvägning, eller så här, ja, men massage med en person som man känner så här, det här kanske jag inte riktigt känner för. Hur? Ja. Mm. Men har du fått några ledtrådar då hur man kan vara en hållbar konstnär? Utifrån ja, de samtalen som ja, jag skulle nog inte säga att samtalen liksom i den här feedbackkliniken har kanske inte gett mig några svar på hur jag kan bli en hållbar konstnär, det tror jag inte. Men däremot så handlar det väl alltså både om att... Ja, det har kanske inte med liksom, jo, men det är väl hållbart, eller det är väl också någonting med att man, jag tycker att mycket av tiden går åt till att tvivla på, ska jag fortsätta med det här, ska jag lägga ner, borde jag satsa på någonting annat, och så kommer jag alltid till slutet till att nej, men jag kan ju inget annat, det är ju det här jag har hållit på med nu i 20 år och jag har så här mycket utbildning och jag liksom,
vad ska jag göra istället? Och då blir det väl i de där mötena, då får jag väl liksom, den typen av bekräftelse blir väl en sån, ah, men det är ju det här jag ska göra. Det är ju där, det är ju därför jag håller på. Det här är ju svaret på något sätt. Mm. Oavsett vilket typ av möte jag har. För att det är ju inte som att alla möten är trevliga. Eller liksom som man känner. Det kan ju vara ganska obekvämt. Så här, om det inte flyter eller hur. Eller någon är väldigt kritisk. Det var en konstkritiker som kom och pratade. Och liksom, är det här konst? Och när man då sitter i en timme, 60 minuter. Och ska försvara det. Eller liksom hitta ett sätt att så här, ha ett liksom ett ödmjukt samtal liksom, som inte går i att så här, men ja, att det inte bara blir ett försvar och liksom, utan att hur möts man liksom, och då är det ju liksom en konst i att bara okej, hur möts vi här nu då, så att det inte bara blir en fight om vem som har rätt åsikt. Men det behöver vi väl öva på. Ja, det behöver hela vi absolut. Det tror jag definitivt. Men just tillbaka till hållbarheten där, så är det kanske mer i frågan om liksom, tvivel kring att göra eller inte göra. Så blir det ju väldigt tydligt för mig att varför jag gör det och vad liksom, värdet i detta är både för mig och de som sitter på andra sidan. För att jag upplever det väldigt starkt att det gör det. Sen kan jag tänka att i hela projektet som då har pågått och som innehåller liksom massa olika andra projekt, så är det väl inte heller som att så här, nu kan jag skriva en bok här om hur man blir en hållbar konstnär eller en hållbar människa. Det hade varit fantastiskt om jag kunde det. Att det fanns några sådana svar. Men däremot så tror jag att jag pratade med en vän om det för några veckor sedan, så där, vad är det jag liksom, eller vi satt och drack vin och pratade och så här, men det jag har fått är ju, det är ju liksom en insikt om vad jag behöver i mitt liv personligen. Att sätta gränser kanske, att våga ta betalt. Och det går ju sådär bra, men i vissa sammanhang går det och i andra går det inte alls. Men att liksom vara lite mer tydlig kanske. Och också att så här, nej men jag kan inte lägga varenda helg på att söka stipendier eller bidrag. Liksom. Jag måste också ha en fritid. Liksom. Jag kan inte hålla på det här sättet. Så att jag tror att liksom hela tiden vara i de här frågorna, även om det inte finns ett enda svar, det gör att jag liksom har börjat liksom förändra mitt förhållningssätt till hur jag gör saker eller vad som inte funkar och vad som funkar. Och det ser ju inte likadant ut för dig som det ser ut för mig. Det finns kanske vissa grejer som liknar eller som jag skulle ge som råd, men inte. Det är ju mer liksom utifrån vem man är som person och vad man själv har för. Och vart finns ens lust också? Att så här, om man gör saker som, liksom, det tycker jag också är något så här. Men vad är det som tar energi och vad ger energi? Och var lägger jag min mesta tid? Eller hur kan jag liksom fundera över den här tiden som vi har? Liksom? Vad gör jag med den? Och lägger jag den på rätt saker? Vi är ju ganska bra på olika saker också. Ja, vi är människor. Ja. Så man kan fokusera mer på det som liksom ger mer. Ja. Och som det är så, jag tycker att öva så här, ja, men jag måste sitta här och söka de här stipendierna för jag behöver ju det och bla bla bla. Och sen så kanske egentligen så vill jag basta och bada. Liksom. Det är det som kanske egentligen ger mer och som kanske i förlängningen kommer att ge energi till att kunna söka eller göra vad man nu gör. Så att det är väl någonting med att så här, ja, balansen i det där och att tillåta sig vara lite snällare mot sig själv. Det låter kanske också som någon slags process som man behöver gå igenom själv också, så är det liksom landa i, och att det kanske tar tid. Ja, eller det tar ju uppenbarligen tid. Det tar tid, och jag menar, jag tror att det är något som man får jobba med hela livet. Det är liksom ingenting man blir klar med. Och då kan det ju, kan tillbaka till det här med olika coacher eller psykologer eller liksom att i olika perioder av livet så kanske man behöver någon som kan ge en spegling, för det är väl framförallt det liksom att få liksom, ja, men är jag på rätt väg nu eller borde jag ta, alltså att man kan stå vid ett vägskäl eller man gör det här och är det liksom, ja, man behöver liksom bara bolla det kanske med någon annan, för då egentligen har man svaret själv, men det är kanske först när man säger det högt
som man förstår, eller liksom att den där magkänslan, ja men vi kanske ska lyssna ännu mer på den där magkänslan, för den leder oss ganska mycket. Mm. Men vi kanske tar bort det för att det är en massa andra saker och ja, man ska vara med i allt som händer och ja. Ja, det är mycket med att vara människa. Det är mycket med att vara människa, det är väldigt mycket. Vad spännande att höra dina tankar. Kan du inte ge oss någon liten sån här checklista då, som sista? Fem saker. Är det tre? Gå på lust. Tid för återhämtning. Och våga tala om ditt värde. Alltså så här, jag kan det här och det här är värt. Det kostar så här. Mm. Tack Monique. Tack.